Då provar vi att installera en box. Så tar vi strömmen här nu. Så ska vi se hur det ser ut när den startar upp. Som ni ser här nu så är boxen inkopplad, antennkabel och sånt, och tvn är inställd på HDMI. Ser ni uppe till vänster? Och där kom boxen igång. Nu ska vi se vad den säger. Load. Det jag gör först är att välja språk. Ni ser att den är förvald på svenska redan, så det är bara att trycka på OK på fjärrkontrollen. Där även om ni ser här, men i mitten så är det ett OK Enter, så att jag trycker där. Och sen så tidszon. Auto, så jag trycker på OK igen. Och så ska jag välja här signalkälla kabel, OK. Automatisk sökning, OK. Och starta sökning, OK. Så går den igång och börjar söka. Så tar det några minuter här innan den går igång. Ser att det står pågår där nere. Sådär, då ska vi trycka på spara, den frågan här bekräftar, och då är det OK igen. Så att det är samma knapp rakt igenom allting, var god vänta. Och där så var det klart. Nu är det så att jag har inget kort i här, så det innebär att SVT 1 HD kan jag inte se. Men om vi går upp på till exempel TV3 Sverige, den kan vi se här utan kort. Så att så enkelt är det. Det var bara att trycka på OK, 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 OK. Där har vi.